coolaste typen av kromatografi. Så det är som, man kan göra när som helst. Tekniken är billig, det går snabbt att göra. Och då den här plattan kallas för TLC-platta. TLC kommer från tunnskiktskromatografi, thin layer chromatography. Därifrån kommer förkortningen. Och då man har då igen en blandning av då, den som man vill analysera, man har löst upp det genom något lösningsmedel. Så börjar så sätter man då en liten droppe av den här blandningen i kanske en centimeter från den här lägre kanten, så sätter man en droppe av den blandningen på vatten. Och den här TLC-plattan så kommer man att sätta i en så kallad elueringskammare, alltså en glasburk i princip. Och där har man då vätska som kommer att vara den rörliga fasen. Det är ofta en blandning av några olika lösningsmedel beroende på lite vad man vill separera. Och då den här vätskeytan, den kommer att vandra uppåt här på den här TLC-plattan. Och då tar den förstås med sig också den här vår blandning. Och i takt med att vätskeytan stiger så kommer också våra komponenter att då separeras. På grund av att det finns kanske polaritetsskillnader mellan de olika komponenter som vi har separerat. Och i slutet då får vi då ett resultat av den här. I det här fallet så hade vi tydligen då en blandning av tre olika komponenter. Och det här kommer vi att se de här fläckarna. Det finns olika sätt att det här framkalla de här fläckarna. Så ser vi helt med ögat att där finns tre olika ämnen. Och ett praktiskt tillämpning egentligen det här, för det här ska vara att om man gör en kemisk reaktion här är det förenklat X och Y reagerar med varandra och bildar en produkt Z. Och då kan man i början av reaktionen så man vet ju hur långt X och Y kommer att vandra på TLC-plattan. Man känner till kanske produkten, man vet också hur högt upp Z kommer. Så då i början av reaktionen har man ju bara utgångsämnena, den här R står för reaktionsblandning, så har man blandning av X och Y. Och sen när man låter reaktionen gå en stund så börjar det bildas av produktet Z. Men vi ser fortfarande finns kvar av utgångsmaterialen, det är ju tecken på det att reaktionen inte är klar ännu. Och sen i det skedet när optimalt båda utgångsämnena är borta och reaktionsblandning består ju endast av den önskade produkten, så då vet vi att reaktionen är färdig och vi kan avsluta en reaktion.